Hej, kul att, eller kul, jag ska berätta något riktigt, riktigt kul. Vi hade färskvaruklubb för några dagar sedan och då räckte inte Villa Adolfsberg till i storlek. Vi var tvungna att flytta ut till restaurang Adrian och det var en fantastisk färskvaruklubb där vi lagade pasta tillsammans. Tänk på att anmäla er eller framförallt gå med i färskvaruklubben.